Hej på er och välkomna till en ny video. Idag så ska jag göra en stor haul. Dels har jag handlat lite så här inför hösten, höstskor och jackor och mössor. Men sen så var jag ju också i Malmö som ni såg, och då handlade vi lite granna på stan. Så jag tänkte att det kunde vara kul att göra en kollektiv haul, så att allt det här är ju liksom osponsrat. Ja, alltså mitt hår är lite kaos. Det är för att jag somnar med blött hår. Och då blev det så här, så att jag kan inte göra så mycket åt det. Men det ska bli jättekul att göra en haul, jag älskar det. Alltså det här är liksom the good old days liksom. Ska vi börja med det som vi har på marken här, som jag har köpt innan Malmö. De här skorna såg ni bland annat på min story på Instagram igår. Och då fick jag så många frågor vart de är ifrån. Och det är de här, alltså ser ni hur söta de är? Jag älskar dem. Det är lite inyuki, vad de heter, vibe. Men de är från H&M. Alltså så bra, så det var ett jättebra pris. Nu kommer jag inte ihåg exakt, men H&M finns i svart också. Supersöta, lite så här. Ja, det här får bli mina Uggs, för jag har ju alltid Uggs på vintern, men det här är mina höstvinter Uggs helt enkelt. Jättesöta. Också på H&M. Så jag köpte en jacka. Den såg ni på min TikTok. In och följ mig där. Den är skitsnygg, jag gjorde världens kap. Och det är den här puffer teddy jackan, alltså teddy och puffer i ett. Alltså finns det något bättre? Jag tror inte det. Och den här köpte jag på plus size avdelningen för 249 kronor. 249 kronor, alltså det är helt otroligt. Så att den här med de skorna, super cute, super cute. Ja, så jag får hoppas att den håller sig utan sminkfläckar. Men det lär inte ske. Och jag tog i L i den. Och den sitter oversized och fint. Så 249 kronor, det var alltså helt otroligt bra. Verkligen. Skitkul att göra ett riktigt fynd. Sen har jag köpt en höstkappa från Lindex. Som jag älskar också. Den hade jag i Malmö som ni såg, kanske. Och det är den här, den är ganska populär från Lindex. Superfin, jag tog den här i storlek XS. Så att den är fortfarande väldigt oversized, så därför tog jag XS och den sitter jättesnyggt. Ja, brun, alltså skitsnygg bara, jag älskar den här. Dock är den helt full med katthår. Mindre kul, men ja, så att jag har en ny puffer jacket, en kappa, redo för kallt väder helt enkelt. Sen kan jag visa det här som jag fyndade på second hand. Innan Malmö, det är ett par röda Converse. Jag har velat ha ett par Converse. Jag vill ha typ ett par bruna, men rött är också skitsnyggt. Så att jag är jättenöjd med de här, jag fick dem för 30 kronor. Så att det är ju jättekul. Ett par Converse, helt enkelt. Jag har ett till par skor som jag köpte innan Malmö. Och det är de här. Det är ett par Isabel Marant. Jag vet inte alltså när de här var populära. Alltså det är många år sedan. Alltså kan det vara 2016, 17 ungefär, 18 där någonstans. Och jag hade inga då. Men nu har jag ett par. Alltså Bring Isabel Marant back. Jag tycker de är vibe. Jättesnygga. De här köpte jag för en 1000-lapp på, vad heter den där appen? Vestiaire Collective eller vad den heter. Second hand app. För en 1000-lapp, och jag har sett sån här för alltså 2-3 tusen på Plick och Selfie och sånt här. Men det här var ett riktigt kap, och de är lite så här mer unika än alltså typ de vanliga, bara helt svarta eller helt beige. Med, ja, eftersom att de har både svart och beige och en stjärna. Ja, så att de här är jag jättenöjd över. Kul att fynda för en 1000-lapp liksom. Jag har kollat på dem, alltså ett par sån här väldigt länge. Ett par Isabel Marant. Så att nu fyndade jag en riktigt bra. Så det är kul. Vi går vidare. På Gina Tricot så köpte jag mig mössor. Jag är ju väldigt sugen på en acne-mössa. Men min plånbok är inte lika sugen på det. Förresten, alltså det här röda, det är att när jag drar mitt halsband så. Jag är lite känslig mot vad det nu är för material. Det är inte en jätterolig peng att lägga så att säga på en mössa liksom. Så att då köpte jag de här på Gina för 149 kronor styck. Så en beige och en svart. Innan Malmö så la jag också en beställning på Lyko. På några produkter som jag kan ta och visa er. Först är det den här som jag kan länka i beskrivningen. Detta är från La Roche-Posay. Det här är ju verkligen så här mirakelkrämen som gick viral på TikTok. Där finns det både
en variant som är mer mot acne prone skin. Den hade jag innan denna. Och sen så är det den här som är mer åt det andra hållet i alla fall. Och de här är jättebra, jag var jättenöjd med min andra. Men den här tror jag är lite mer åt min hud liksom. Så jag kan ta länken i beskrivningen. Den här ska liksom ta bort blackheads, ta bort textur. Alltså det går väl inte att ta bort textur helt och hållet, men alltså den ska vara magi. Och ja, så den beställde jag. Sen så klickar jag hem en ny ögonbrynspenna. Den här är min favorit, NYX. Billig, bra, kan länka. Jag har i taupe. Och sen det här har jag velat få tag i så himla länge. Alltså skojar inte. Och nu finns det äntligen på Lyko, så jag kan länka det. Detta är Got To Be. Det är sånt här stick för ögonbrynen. Och för så här edges på håret. Men jag ville ha det för ögonbrynen. Så att äntligen fick jag tag på den. Alltså äntligen. Så jag är så taggad och jag kommer bli så besviken om den inte är det jag önskar. Nu går vi över till Malmö. Då ska vi se, vi kan börja med den här påsen. Vi var inne på second hand, både Stadsmissionen och Beyond Retro. Och på Beyond Retro så fyndade jag den här väskan som jag tyckte var så söt. Den har någon typ av logga, alltså det är inget speciellt märke tror jag inte. Nej det är det inte. Men den är så skitnice, bra size. Jag gillar att den är lite längre i banden. Bara så här riktig vintage vibe på den här väskan. Och massa bra fack och sånt. Så den gick jag runt med i Malmö. Så nöjd över den. Jag köpte den för 180 kronor. Man märkte ju väldigt tydligt att det är bra mycket dyrare med second hand i storstäder. Vilket inte är skitkul. Jag menar, de här Converse hade typ kostat 400 spänn där. Jag såg att det var något par Nike skor som kostade 400. Jag bara... Det är inte riktigt vintage för mig. Vintage ska vara så här billigt, så här kilopris, alltså bara riktiga guldfynd liksom. Ja, men 180 kronor, det var ändå bra. Så den är jag nöjd över. Sen på Big Book så köpte jag den här stickade tröjan som jag har kikat på lite tag. Alltså den var jättemjuk, så den gick jag runt mig i Malmö. Så nöjd över den, jättefin. Den kostade typ 500 tror jag. Och på H&M så köpte jag den här från Wow. Det här har också gått viral på TikTok och den ska vara så här mirakel. Så att den ska vara mirakel. Den ska vara ett mirakel den med. Så jag kan ta och länka den i beskrivningen. Så man ska lägga den efter duschen och så. Award winning humidity sealant stops hair from becoming a hot mess in even the highest humidity. Activated by heat, long lasting, last through 3-4 shampoos. That sounds terrific. Så jag kan länka den också. Sen på H&M så köpte jag den här jackan. Alltså det var inte meningen, men det blev så. Och jag har velat ha en brunaktig bomber baseballjacka. Och den här var så snygg. Den kostade 599. Det är Smiley X H&M. Och den här såg ni nog på Instagram. Och jag älskar den. Den har skitsnygga... sån här på sidorna, den här är plain, här har vi det, ja jättesnygg, så den här är jag supernöjd över. Den känns liksom inte så H&M-ig så att säga, för H&M, ja ni förstår nog vad jag menar, den här känns ändå bra liksom, så den här är jag så nöjd över. Man ska väl unna sig ibland så att säga. Också på Stadsmissionen så fyndade jag den här, ja den kostade 180 kronor. Kanske inte jättefynd, men ja, det är lite så här Odd Molly juicy vibe. Jag vill ha den typ hemma. Det är en sån här lite längre cardigan med lite volanger och så, jag tyckte den var väldigt söt. Det är lite juicy vibe. Det är från Cream, märket Cream. Ja. Den tyckte jag var söt, 180 kronor. Också på Big Book så köpte jag lite basplagg som var på rea. Här har vi en plain ribbad brun t-shirt som kostade 79 kronor. Så det var ju jättevärt. Också en brun t-shirt för 79 kronor fast en alltså såhär vanlig t-shirt. Den är lite såhär boxy. Så. 79 kronor då. Och sen så det här linnet för 79 kronor som jag också tyckte var lite vibe. Ja, så.
helt enkelt. Jo, just det. Sen så köpte jag också de här vantarna på BikBok. Alltså så söta. Nu står, jo här står pris. De kostar 159 kronor. Och det är, alltså de är så mjuka. Och de är så söta, de är bruna, mörkbruna. Till vintern. Så söta. Så de är jag jättenöjd över. Jag är redo för vintern nu alltså. Sen är det nog sista på normal. Och där köpte jag ett sånt här stort pack med, alltså såna här riktigt stora, vad heter det? Rollers. Och jag har ju många olika varianter hemma, men inte såna här jättestora. Så att de är jag taggad på. Sen så köpte jag en sån här för att göra heatless curls. Det ska bli kul att prova. Sen så köpte jag från Revlon deras all-in-one hair mask. Jag behöver en ny hårmask. Så den här ska ju vara väldigt bra. Det är samma som den här sprayen som jag älskar. Så att här är den i en hårinpackning. Unique One heter den. Unique One. Ja, den kan jag också länka i beskrivningen. Och så köpte jag den här pennan. Det är en sån här teeth whitening. Den kostar typ 40 kronor. Så att jag har väl inte jättehöga expectations. Men jag tänkte att det kunde vara kul att prova. Alltså jag har ju väldigt vita tänder naturligt. Jag vet inte riktigt hur jag har fått det. För att jag är väldigt dålig på att borsta tänderna ibland. Fräsch tjej. Livet med depression. men ja, så att jag brukar få frågan om jag gör någonting med dem. Men jag gör ju ingenting med mina tänder. Ja, men det är ingen så här whitening stuff eller så. Men ja, jag köpte den här 40 kronor. Det kan vara kul att prova helt enkelt. Sen så köpte jag en ny ögonfransböjare. En ögonbrynspenna från MUA. Makeup Academy, också från normal. Brow Define Eyebrow Pencil with Blending Brush. Kul att prova. Behöver ögonbrynspennor. För mina är slut. Och sen köpte jag den här som var lite rolig. Detta är från Tura Siberica. Detta är deras antioxidant Wild Blueberry Peeling Face Pads. Veganskt. Ser ut så här. Den lät väldigt intressant. Så jag kan tänka mig att det kanske är lite mer som en toner i pads kanske. Den lät väldigt nice i alla fall. Utifrån vad jag läste på den. Så att den ska bli kul att prova. Det var det jag köpte på normal. Och sen på Lindex så köpte jag såna här hårtofsar. Jag har såna här från det här märket som var väldigt populärt. Som jag älskar. Alltså det är de enda tofsarna jag använder. Så att nu köpte jag såna här från Lindex. En annan variant. Men de är jättebra för det är typ såhär silkestofsar. Och jag behöver flera. För att det är såna här är de enda jag använder. Och sen, det här ville jag köpa på Lindex. Och det är en sån här borste för kläder. Den kostar 99 kronor. Det är en sån här för att alltså ta bort hår från kapper och kläder och sånt. Jag har ju katter. Så jag hoppas att den här är bra. För att vi har såna som man typ köper på IKEA, ni vet. Som man bara drar bort en lapp och rollar. Men det hade varit nice om man kunde slippa det med alltså pappret, för att det är jobbigt. Jag vill ha någonting käckt att ha med mig typ, så jag kan rolla mina kläder utan att behöva slänga och hålla på. Det, ja, ni förstår vad jag menar. Så att en sån här helt enkelt. Och sen så visste jag inte detta, men de hade ju då en mini variant som man kan ha i väskan. Och jag bara, det här är det jag behöver. Den kostar 79 kronor och det är den här lilla söta. Så jag hoppas verkligen att den här funkar. Så här har vi en stor och en liten. En att ha hemma, en att ha i väskan. Jag hoppas att den är tillräcklig, att den funkar. Det var allt för den här halen. Och sen så tatuerade jag mig och piercade mig i Malmö. Som ni kan se på min förra video, vloggen därifrån. Men ja, det var allt för den här halvideon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul. Jag älskar att jag har hals och det var ett tag sedan sist. Det är en riktig så här OG-video. Så ta jättegärna och tryck en tumme upp om ni tyckte om den här videon. Så får ni helt enkelt ha det jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!